NPF idag alltså. Jag tänkte att vi börjar med att presentera dig, sen kommer vi glida över lite mot din son av naturliga anledningar. Men om någon frågar, vem är Erik Wikell? Hur brukar det låta då? Jaha, då är det en grabb från Ingelstad från början som flyttade till Växjö. Har familj, fru, två barn. 40 år gammal och är väldigt idrottsintresserad. Arbetar med marknadsföring till vardags. Men det blir inte så mycket marknadsföringssnack idag. Det kanske blir ett kommande Ja, nyhetsbrev. precis. Men vi ska, som sagt, NPF. Och du och jag har ju pratat tidigare och jag vet ju att du har en son med en NPF-diagnos. Jag tänkte, kan vi inte börja med att på något vis sätta honom i en kontext för tittarna och lyssnarna? Ja, precis. Min son där, Zack, han är 8 år gammal. Vi började väl ana lite när han var redan 3-4 år gammal att det var någonting som störde honom då. Och som gjorde att han var ganska mycket uppåt väggarna och ganska aktiv och så här. Så vi började väl fundera lite, så vi gick och pratade med en psykolog tidigt när han var på förskolan och tittade lite vad det kunde vara för någonting, om det nu var någonting. Och vi kunde få lite tips och tricks och hjälpas åt där med honom då. Det var väl ingenting, de kom inte fram till så mycket då, just då. Men han hade utbrott, han var blev arg och ledsen snabbt. Så här impulsen då, att han kunde inte hantera den utan han bröt ihop snabbt och blev arg snabbt då. Och det var ju när han väl sen började förskoleklass då. Så då gick vi en utredning och fick då diagnosen att han hade ADHD medelsvår. Det är ju också det här att, som du och jag David pratade lite innan intervjun här då, just att alla barn med en NPF-diagnos är ju olika. Så att jag pratar ju egentligen utefter mitt perspektiv med min son då. Verkligen. Och han var ju i det stora hela väldigt, alltså det var ju det impulsiva, att han kunde ju gå från glad till ledsen till arg på bara några sekunder då. Vilket gjorde att man visste ju inte riktigt hur man skulle bete sig mot honom. Och sen efter det så, när vi fick den här diagnosen så började vi en dialog med skolan. Ja, för att kunna hjälpa honom i skolan då, för han hade svårt att starta projekt om man säger så i skolan då. Och då efter några diskussioner med rektorn och skolan där så fick vi en resurs då. En resurs som idag då är som nästan som en storebror till en väldigt, väldigt duktig ung kille. När det kommer till idrotten så var det också en sån. Han är ju ganska väldigt, väldigt idrottsintresserad och kan ju nörda ner sig som man brukar kalla det. Blir väldigt gedigen och kan allting om allting och det gör att han får svårt ibland med kompisar när det kommer till, ja, om vi tar fotboll till exempel. Vad som är straff och inte straff. Vad som är offside. Barn som är 8 år gamla spelar ju inte fotboll med offside till exempel. Inte ens straff. Men han tycker ju det, att det är ju offside och det är ju straff. Och då kan han ju bli sur för att domaren inte dömer. Och då kan det komma ut lite olämpliga ord från hans mun då. Och lite just med min grabb där, han spelar hockey. Han har haft ridning. Djur anser vi att gör han lugnare. Djur är bra på det sättet just att man får ta hand om dem, lite ansvar och så. Han har även spelat fotboll. Hur funkar det för honom och en vanlig träning, en tisdagskväll liksom? Ja, alltså man kan ju börja med att säga att tryggheten finns ju hos mig. För Zack så skulle det nästan vara omöjligt att träna om inte jag var nära då. Han har blivit bättre och man blir bättre med åren när man mognar också. Man lär sig handskas med sina spöken om man nu säger så. Men om man har skillnaden så är det ju när han hade tränat och jag inte är med så kan han lätt bli sittandes vid sidan om. För han har just en stor prestationsångest
en ångest att han får inte göra fel. Och då är det ganska vanligt då att kan man inte övningen eller man vet inte hur man ska göra, då är det bättre att inte göra den alls. För då gör man inte fel. Och ja, gör man fel så kollar alla på en. Folk typ pekar finger eller skrattar åt honom. Vilket de inte gör, men han upplever att de gör det. Så då är det bättre att låta bli. Det är väl egentligen den stora skillnaden om jag inte är med. För att ledarna i diverse idrotter då, har ju, som i skolan, väldigt många barn och de är få. Mm. Så att de kan ju inte hålla koll på varje barn hela tiden. Utan det blir lätt att sagt blir kanske sittades i ett hörn eller uppsärmen på en gräsplätt eller vad man nu hör på med för idrott då. Mm. Och där sitter han och tränarna kanske säger, Sax, ska du vara med och spela nu? Nej, jag vill inte. Så, och då blir det ju inget av att riktigt. Han vill jättegärna, men han vågar ju inte. Okay. Och den andra då, när jag kom in, när jag läste mer, eller ja, jag hade gått utbildningar på detta och läste då just de olika diagnoserna och det här lågaffektiva bemötandet och alla de här delarna som finns då, nyckelbitarna. Så man har ju fått jobba varje träning och alltihopa med honom. Och jag är ju med, som i hockey till exempel, så är jag ju ledare för hockeyn, men jag är ju en liten Hawkeye, om man säger, som tittar till Zack mest då. Man brukar kalla det ledarskap, är ju spegeln. Att man ställer man sig själv på någon så kommer det få en reaktion tillbaka på samma sätt. Så att där har vi då, så att man pratar med mycket och diskuterar. På isen har jag även med en sån här, vad kan man kalla det, en ritning på planen. Jag vet inte vad det heter, sån här. Ja, coachtavla. Ja, precis. För vi har ju märkt under tiden, eller med tiden nu då, att han kanske lyssnar på 10 ord. I en genomgång. Mm. Vilket också gör att han jag behöver rita upp övningen och varenda övning som vi gör åker jag alltid först och han kommer efter. Och sen när vi gör det andra gången så åker jag bakom honom och jag pratar hela tiden med bara åk framlänges här nu, sen vänder du vid däcket och åker baklänges och sådana här grejer då. Mm. Och sen är det ju ja, det som är att han vill ju gärna stå först i kön och det får han inte. För det är ju jättestor chans att man misslyckas då när man inte har lyssnat på instruktionen. Ja. Så att ser jag att han är långt fram i kön så brukar jag åka fram till honom och lägga handen runt axeln på honom och säger att vi börjar här bak du och så att du får titta på honom. Och han har förstått det. Så han har. Ja. Hur mycket dialog har man haft med liksom föreningar, ideella föreningen? Dels ja. Det laget du är i, men också liksom föreningen i stort. Hur funkar det? Ja, alltså jag tycker det har funkat bra. Och den stora anledningen till detta, alltså acceptansen är att, och det måste man understryka, och som jag verkligen vill att alla föräldrar med barn med NPF gör, det är att man är öppen med det. Vi hade till och med så att när vi var på BUP med Zack så bad jag psykologen att skriva ett enskilt eller ett eget då, om man säger, psykologiskt utlåtande för idrottandet. Det pappret då, där stod det att Zack har de här problem, eller de här svårigheterna, det kommer visa sig på det här sättet. Han kommer säga fula ord, han kommer vara utåtagerande, men föräldrarna alltid med till exempel. Då, så här då. Det tror jag och gav alla, eller ger jag till alla föreningar där jag verkar då, och ber dem skicka ut det till alla barns föräldrar så att de får läsa det. Och då jag upplever att man får en större acceptans, att man hör väldigt fula ord ibland, könsord och sådana grejer då. Utifrån det, liksom, hur tycker du den generella kunskapen, kompetensen? För det finns ju väldigt många som
man har inte, jag som förälder har inte möjlighet att vara med och vara ledare och på varenda match, varenda träning, varenda tävling, utan att man som vanligt alltså släpper iväg sitt barn. Ja, det är ju det som... fråga, men hur upplever liksom kunskapsnivån? Alltså jag tycker den blir bättre och bättre. Jag märker ju att vi har, om man har ledare som är lärare till exempel, så märker där ser man ganska, ganska tydligt att de har den pedagogiken med sig. Vilket är bra då. Sen finns det ju de som är extrema fanatiker till fotboll till exempel, som föräldrar och ja, men som har en tävlingsinstinkt och alltihopa, de kanske har det lite svårare, för de kan ju skälla tillbaka direkt så här, eller ta tag i armen, eller du lugnar ner dig, vet, så här. Och det kommer alltid vara så. Det är liksom inga konstigheter, utan regler måste finnas för alla och även barn med NPF då. Det är mer bara att barn med NPF-diagnos misslyckas så fantligt mycket mer i livet på grund av sin höga ribba av prestation då. Så att alltså generellt tycker jag det blir bättre. Jag tycker ju det låter ju som att det är liksom, det är kunskapsnivån som på något vis är avgörande ändå, och den går sakta men säkert uppåt och föreningar tar tag i det här. Och jag vet att många ledarutbildningar, alltså de här grundläggande stegutbildningarna oavsett idrott, mer eller mindre tar upp NPF-frågan i alla fall. Det kan vara i en passage eller det kan vara i timslånga diskussioner. Och det är väl någonting som en själv som jobbar på ett förbund och jobbar med utbildning får ta till sig. Och sådana här konkreta grejer som vi var inne på i början, visa övningar, spegla, lågaffektivt bemötande. Att det går ju att applicera på alla. Det är ju liksom ingenting som behöver vara specifikt för han eller hon, utan att man kan ha samma ledarskap för alla som även inkluderar de med NPF. Precis, och sen är det ju så här att det finns ju barn som har väldigt mycket muror i byxan och som inte har några diagnoser och inte vill lyssna. De ska ju behandlas på samma sätt. Alltså man ska bemöta dem på samma sätt som en NPF. Ett NPF-barn om man säger då. Och sen är det så att det är inkluderandet, det är att få dem att lyckas, det är nyckeln till alltihopa. För de här barnen har en superkraft, jag har sett den själv. Och likadant när man kommer till spektrat ADHD, autism till exempel, om man går mer mot autismspektrat, barn som kanske inte ger uttryck för så mycket glädje, man ser inte så mycket i ansiktet på dem, för att de är i sin egna värld. Men vi har haft barn som har haft sådana också, där jag har varit ledare, och på samma sätt. Jag förklarade för föräldrarna, jag förklarade för ledarna att det här barnet kan ju uppleva en jättelycka på isen eller på fotbollen. Men han visar inte det. Men fortsätter hela tiden, för att även fast han inte säger att han tycker det är kul eller att han tycker det är tråkigt, eller man får ingen direkt reaktion på det. Så han kommer, eller hon kommer till träningen, gör de grejerna, lite svårstartade ibland kanske, men någonstans så, jag vet inte, som förälder främst så ser man det i ögonen på de här barnen. Ja, men det är så mycket bra tips du kommer med, Erik, och jag är väldigt tacksam att du tar dig tid och delar med dig. Absolut. Vi ska runda här. Är det någonting, jag har ju satt på min liksom frågelista jag har här, övrigt. Och den brukar jag med mig, för att ibland så glömmer jag fråga någonting. Ibland glömmer vi liksom det viktigaste. Känner du att vi har glömt att prata om någonting som är bra att få ut till alla ledare som tittar och lyssnar på det här? Nej, alltså ha tålamod. Förstå situationen. Ja, man kan inte förvänta sig att ledare som inte har barn med NPF ska kunna se eller förutse någonting. För vi känner ju våra barn så pass väl då. Men att man har tålamod, man förstår, även fast man inte har en diagnos, att man förstår barnen, att de är unga. Är det en tisdagsträning 17.15 till 18.15, så har de varit i skolan hela dagen. Har de ätit bra? Har de ätit dåligt? Hur har de sovit? Man får ta det ut efter det som är förutsättningarna.
Så man ska ha ett stort tålamod. Jag tycker att alla ska applicera lågaffektivt bemötande. Mm. Med det sagt, inte acceptera dumheter. Men man kan säga till på ett bättre sätt. Man behöver inte bli arg, för det här med spegeln. Mm. Den applicerar jag ändå. Mm. Och sen är det ju en annan grej som jag tycker, som Måns Löv tog upp, som har etsat fast i mig. Det är ju curlade barn. Lite kortfattat där, är så curling, vad innebär det? Jo, curling innebär att man sopar framför en sten. Man hjälper stenen komma till bot. I detta fallet då, om stenen inte behöver någon hjälp utan kommer till bot själv, då behöver man inte sopa. Man behöver alltså inte hjälpa den här stenen in i mål. Och samma sak kan man applicera till barn med NPF. De är inte mer curlade än andra barn, utan de behöver ha en hjälp. Så curling är ett bra ord för oss. För de behöver ha någon som sopar, mig bland annat, en ledare. Att man sopar framför stenen för att den ska hamna rätt. Så att den tycker jag man kan ta med sig, att ordet curling är ett bra ord för barn med NPF.